Nu skulle vi titta till 2 små naturreservat ut med Marstrandsvägen samma dag. Först Holta och sedan Nordön. Vi parkerade här vid Holta kyrka. Tavlan in till naturreservatet hänger där borta till höger på andra sidan bilvägen. Jävla liten karta, men lite dumt här för att det är samma som det andra stället borta vid Bokedalen där. Vi har bara en stig, vi är ju här då. Vi har ju bara en, eller här uppe över detta så vi tog ner så. Sen har vi bara en stig som löper genom området. Det är ganska kuperat. Jag hade hoppats att man skulle kunna få en karta så att vi hade kunnat ta oss tillbaka här någonstans. Ja, nu löste jag i och för sig det genom att gå så här. Det grönsträckade är som sagt var naturreservat. Den sista biten fick vi gå ostigat, men det var bara att följa kraftledningen. Holta naturreservat bildades 1989. Här i den norra delen av reservatet dominerar ekhagar. Det växer rikligt med mossa och lava på de gamla bjässarna. Det var inte helt optimalt att gå in i reservatet där vi gjorde, i alla fall inte tidigt på våren då det är blött i markerna. Stigen upphörde ganska snart och vi var tvungna att ta oss över den här bäcken. Det gäller att ta bra på fötterna. Det är annars klokare kanske att gå in i reservatet några 100 meter österut på vägen. Det fanns inte ens en antydan till stig här, men det blev bättre när vi hade tagit oss förbi staketet och nått fram till stigen som kom ifrån infart 2. Nu gick vi också in i en annan typ av skog. Vi har gått ifrån bokskog till granskog. Så fort vi kom utanför reservatets gräns så hade de gjort åverkan. Och det blev lite svårare att ta sig fram. Här hade de gjort kalhygge. Ja. Det är snaskigt ut. Synd att de inte... De vill inte sitta kvar och vänta på oss. Ja. Nej, fan vad sicket jävla starkt ut. Ja. Undrar vad det var för fåglar det var. Jag vet inte. De var breda mellan yngarna. Ja, de där 2 var helt klart större än gråsparvar. Farsan trodde att det var tranor. Nej, det stora kalhygget gjorde att den här rundvandringen blev förstörd. Nu var vi äntligen inne på lite normal mark igen. När ekskogen dök upp igen, då var vi tillbaka inne i naturreservatet. Är det bäcken? Nej. Det är staket här nere. Vi måste göra den här skiten också. Nej, som vandring var det här ingenting att ha. Stoppa till, gå in och titta på de fina ekarna, lukta på blommorna om det finns några
och åk sedan vidare. Ska vi gå? Där är vi. När vi ut så. Nej, Nordön var heller ingenting att ha. I alla fall inte som vandrare. Visst, nöjer du dig med en kort tur och kanske har dåligt minne så att det inte gör någonting om du går samma väg fram och tillbaka. Då kan man gå 1 kilometer ut efter vattnet fram till båthamnen och sedan tillbaka samma väg. Naturreservat Nordön bildades 1986 och omfattar i huvudsak de grunda vattenområdena kring Nordön och fastlandet. I bakgrunden ligger Brattön inbäddad i moln. Filmar du Brattön? Ja, om den skulle synas skulle vara bra.